borta, Sverige. Rätt så friska vindar i Götaland och Svealand. Vi har också kulingvarning för Götalands syd- och ostkust och för Öland och Gotland. Svaga till måttiga sydostvindar längre norrut. Och här ser vi då dagstemperaturerna i landet. I Norrland och ner mot Svealand så räknar vi med övervägande soligt väder. Frånsett kanske någon lätt eftermiddagsskur. Det är en zon här över mellersta Norrland där det kan vara lite molnigare väder och en och annan regnskur. Men för Sydsveriges del så är det problematiskt. Vi har en molnskärm som ligger uppe här och vi är mycket osäkra på hur långt norrut den här kommer. Den kan mycket väl ta sig ända upp till Svealand imorgon. Lite regn finns det också här och det är inte omöjligt att det kan bli mer allmänt regn söderifrån senare under söndagen. Ganska osäkert för södra Sverige vill jag än en gång påpeka. Och det gäller också måndagen. Vi har fortfarande ganska mycket moln här nere i söder, kanske lite regn vid Östersjökusten. Däremot så är det högtryck här uppe och stadigt och soligt väder. Och så lämnar jag tillbaka till Lars Orup och önskar en god fortsättning. Tack för det, Jan Forman. Det här var alltså aktuellt denna midsommardag. Tack för mig. God kväll. Ja, tack själv då, Lars Orup. Och nu, mitt herrskap, är ni inbjudna att närvara vid den 8:e internationella cirkusfestivalen. Den ägde rum i Monte Carlo för ungefär ett halvår sedan i närvaro av försteparet Renier. Vid festivalen deltog de bästa artisterna från 12 länder. Och vad ni kommer att få se under den här närmaste timmen är de bästa av de bästa. Så fäst säkerhetsbältena nu, för nu släpper vi fram de vilda djuren och människorna.